Så vi börjar från början. Februari 2021. Vad hände? Det är ju alltså 1,5 år sedan. Och den 1 februari 2021 så skrev jag, eller jag skrev den inte då, men då publicerades en debattartikel av mig i DN där jag också är medarbetare. Debattartikeln hade ett mycket enkelt budskap. Jag jobbar ju också på Konstfack som lärare. Och på Konstfack finns en utställningslokal som heter Vita havet. Och så har utställningslokalen hetat sedan 50-talet. När skolan låg på Mäster Samuelsgatan i centrala Stockholm. Högst upp i det huset så fanns ett stort rum. Konstfack är ju en konstskola, så att man hade ateljéer med masonitväggar, och så slog man ut de här väggarna. Rummet målades vitt och så spontant så fick det namnet Vita havet. Det var också lite som en lätt republikansk blinkning till, den största salen i Stockholm slott. På vilket sätt en republikansk blinkning? Man tyckte väl att man ville väl skoja med dem på slottet. Man tyckte de var lite fåniga. Ja, så en spark uppåt. Ja, lite så. Mm. Men framförallt så var det var ingen fest, ingen ceremoni. Det var ett namn som uppkom spontant, sådär, självklart. Men sen under årens lopp från 50-talet och framåt så fick det här namnet hänga med Konstfack när skolan bytte adress. Och blev en del av Konstfacks arv och identitet lite. På 70-talet så var, och även senare, men framförallt på 70-talet så var Vita havet en ganska progressiv arena för proggen och poesiuppläsningar, konserter, föreläsningar och så vidare. Och så fick det följa med igen när skolan flyttade till Telefonplan från Vallalavägen. Och så har det hetat så. Och har blivit då inte knutet till en specifik plats, utan till skolans historia. Tills 2016. Då några dåvarande studenter, eller man började ha invändningar mot namnet, och 2018 pekades det ut som rasistiskt kodat. Mm. Och från och med 2018 så blev det ett myndighetsärende. Konstfack är inte bara en högskola, utan det är också en myndighet. Och man vände sig alltså, man gjorde ett försök att få napp bland studenter. Den här lilla separatistiska gruppen ville byta namn. Man fick inget napp bland studenter, men hos ledningen gick det bättre. Brown Island hette de. Och det var ett anonymt kollektiv. Ja, då var de inte så anonyma. Okay. Men det är nog ganska lätt då. Men de presenterar sig som ett anonymt. Men då var de inte anonyma. Mm. Det är gamla studenter till mig, så att säga. Mm. De gjorde utställningar som var ganska roliga, tyckte jag. På vilket sätt? Nej, jag minns en utställning som de gjorde och målade sprickor i golvet, rosa. De var kreativa och lite roliga, och de gjorde precis så som studenter ska göra. Studenter ska kunna, inte bara kunna, en bra student ska ifrågasätta, utmana konventioner och så vidare. Men sen gick de till ledningen, för de menade att Vita havet var ett uttryck för rasistiska strukturer. På vilket sätt? Ja, det var väl ordet, framförallt ordet vit då, som man tolkade rasistiskt.
Sen gjorde man kopplingar till någonting som inom konstvärlden heter Vita kuben, vilket i sig inte är rasistiskt, men och man gjorde kopplingar till en vithetsforskare som heter Sara Ahmed, som skriver om Vita havet som begrepp. Och då valde myndigheten att börja utreda frågan. Och jag sitter ju i de råd och nämnder där det här togs upp, eftersom Konstfack är då en myndighet, där skulle vi stöta argument. Och då, det går ju ganska snabbt att konstatera att det inte är rasistiskt. Och då, för mig så tyckte jag att det var en ganska intressant, och det påpekade jag också i flera av de här mötena, att för mig kanske inte, alltså, för mig var frågan mer intressant på ett principiellt plan. Därför att det faktum att den dök upp precis då tyckte jag vittnade om någonting mycket bredare i samhället. Alltså vithetsstudier är ett nytt fenomen. Men också vad som har hänt på andra högskolor, inte bara i Sverige utan framförallt utomlands. Det vill säga, var går så att säga gränsen för vad som kan tolkas rasistiskt? Jag tycker ju att antirasistiskt arbete ska föras, men att kräva att man ska byta namn på lokaler som inte är, har ett rasistiskt namn, det är snarare kontrafinalt. Det riskerar snarare att ge ett löjets skimmer över, alltså antirasism ska vara antirasism, inte en kamp mot väderkvarnar. Men jag skrev en artikel, den publicerades 1 februari och den var inte aggressiv på något sätt, utan där konstaterar jag då, för att komma tillbaka där jag började, att namnet är inte rasistiskt. Jag drog den här historien som jag dragit för dig, fast mycket kortare. Mm. För i tidningen har man inte så många tecken. Och så var det så. Ganska omedelbart efter att den hade publicerats. Jag förstod ju naturligtvis att det här, alltså när man skriver en debattartikel så är det ju inte, så är det ju så att man vet ju att alla jublar inte. Men det som hände sen var ju, hade jag aldrig kunnat tänka mig. Utan det som hände sen, framförallt först så svarade Brown Island, och det är som sig bör. Mm. Det ska de göra. Mm. Så länge var allt bra, och jag blev glad när de svarade. Det var bara några dagar efter, 3 dagar. Ja, 5 kanske. Något sånt. Mm. Men samtidigt, redan dagen efter min artikel, så samlade också de här Brown Island då, de har ju vid det här tillfället alltså slutat på Konstfack. De är före detta studenter. Sen kan du ha följt efter andra studenter i deras fotspår, men de som från början initierade det här förslaget är före detta studenter. Men sen organiserades lärare, inte studenter utan bara lärare, men även en administrativ chef var väldigt pådrivande, ett upprop mot mig. Och sen som hälften av Konstfacks lärare skrev under. Och uppropet mot dig var baserat på vad? Vad hade du gjort som var fel eller opassande? Det är ju egentligen en fråga till dem, men jag förstår vad du menar. Det kan man verkligen fråga sig. Det de skrev, det är ju inget opassande av mig, därför att
jag hade ju redan sagt att det här är intressant att diskutera i ett bredare perspektiv, för det här hakar in i fenomen i samtiden som sker. Så att säga, det är en typisk debattartikel. Och inte din första? Nej. Utan jag har ju skrivit länge. Mm. Jag skulle snarare säga så här, hur kan man inte skriva? För det var så otroligt samtida och så otroligt, det fasade så rakt in i samtiden. Men det de anklagade mig för, 44 då av Konstfacks drygt 100 lärare skrev under den här namninsamlingen. Och det man anklagade mig för var maktförtryck. Och att jag tog upp frågan utanför Konstfacks väggar. Att det skulle liksom, jag borde inte ha skrivit om det offentligt. Nu är det ju så här att inom men det var ju andra sidan det de gjorde också, va? Mm. Just det, okej. Okay. Mm. Men de hade ju också kunnat framföra sin kritik. Det hade de redan gjort, de här före detta studenterna. Jag visste ju att de hade slutat, men de hade också gjort intervjuer i tidningar. De hade gjort utställningar på och utanför Konstfack. Så debatten hade ju ändå förts. Precis. Det de anklagade mig för var väl att jag då var lärare. Nu ska man komma ihåg att studenter på Konstfack, och de här då var för detta studenter, de är ju inte 14 utan det är vuxna människor. Mm. Det var heller aldrig de som vände sig mot mig, utan det var deras lärare. Och den här namninsamlingen med 44 lärare, det initierades ju från början av 7 lärare som jag förstår det. Och de här 44, namngavs de? Eller var de också en mer anonym grupp? Nej, alltså de namngavs ju inte i tidningen som sig bör. Därför att dagstidningar är inte plats eller en anslagstavla för petitioner. Där ska det vara artiklar. Och i en riktig debatt, så är det ju en debatt som förs i en, till exempel i en tidning eller så, då är det ju individer som tar ansvar för de åsikterna som man har i komplexa frågor. Och sen argumenterar man för dem på ett förhoppningsfullt hedligt sätt. Så att man kan säga så här, att debattera frågan är inte fel. Men argument blir inte vassare eller bättre för att man är en kollektiv mobb, så att säga. Så förs inte debatter. Så att problemet var ju snarare tillvägagångssättet. Mm. Det hade varit bra om de där 7 lärarna hade skrivit sin replik. Då hade det kanske kunnat förts en debatt. En saklig debatt? Ja, 7 är många, men det hade varit okej, tycker jag. Sara. Men det är taktiken då att vända sig och skicka ut ett mejl till samtliga lärare, över 100 stycken, och samla in namn. Det är den som är fel. Och vad hände sen internt på Konstfack? Var det någon som reagerade på det här tillvägagångssättet? Var det någon som kom till ditt försvar eller kritiserade namninsamling eller mejlutskick? Ja, alltså förutom den här namninsamlingen så skickade ett lärarlag och en administrativ chef ut massmail till studenter. Och där begås också ett väldigt, det är som en frontalkrock mot vad utbildning ska handla om. För utbildning när det gäller studenter går ju, om man kokar ner det, så ska det ju handla om att studenter ska
utvecklas, bland annat att utveckla sitt eget kritiska tänkande. Det går inte ut på att lärare ovanifrån talar om vad som är rätt och fel. Så att när lärare skickar massmail till sina studenter och säger så här, hon har fel. Det uppmuntrar ju inte studenterna själv att tänka. Därmed så är det och inte bara att de sa att jag hade fel, utan de anklagade mig för grava felsteg och bristande etik och moral och så vidare. Det är ett övertramp som inte ska ske på en högskola eller myndighet eller förstås ingenstans, men framförallt inte på en högskola där det just ska finnas, där det ska vara extra högt i tak, just eftersom studenterna ska stimuleras till att tänka själva. Så Dagens Nyheter publicerade artikeln som hade signerats av de här 44? De här 7 fick stå som artikelförfattare. Sen reducerades de här, alltså alla 44 blev en siffra i texten. Just det. Och då agerar man, det är egentligen inget konstigt alls. Därför att om man har namninsamlingar så ska ju de vigas åt kanske en politisk fånge eller debatter för som sagt inte med namninsamlingar i ett offentligt samtal. Sen var ju inte de anonyma, utan alla ombads ju att skriva under med sitt namn och sin statliga tjänstetitel. Så den listan begärde jag ju ut sen från registrator. Och fick den? Ja, det är ju en handling liksom. Och vi befinner oss fortfarande i mitten av februari, va? Ja, alltså jag visste ju att de hade skickat ut det här massmejlet, eller alltså inbjudan då, när de samlade in namn, eftersom de skickade till alla skolans lärare, så fick ju även jag mejlet. Alltså, nu börjar jag skratta. Men, för att du skulle protestera mot dig själv. Ja, precis. Så även jag blev inbjuden och... Alltså Konstfack talar ju gärna om hur inkluderande man är, och på ett sätt så är det ju inkluderande. Förlåt, det är så. Ja. Men då larmade jag ju naturligtvis på en gång till min närmaste chef och sa att så här, det här pågår just nu, för det fanns ju en tidsfrist. Och sen pågick den här namninsamlingen, och eftersom jag fick utkastet till det här då fördömandet av mig som man samlade in namn till, så kunde jag ju också skriva en replik medans namninsamlingen pågick. Ja, du skrev inte på namninsamlingen. Nej, jag skrev inte på den. Fast det hade ju varit lite roligt. Det hade varit väldigt roligt. Men det var ju inte, det är ju en sån blandning mellan skräck och komik här. Därför att att sitta framför datorn och få det det låter ju brutalt, och det är brutalt. Det är svårt att hålla huvudet kallt. Jag fattar. Man behöver ha varit med i den typen av situationer för att förstå. Jag har ju varit det i andra sammanhang. Så jag skrattar ju för att jag vet hur surrealistiskt det är. Och det är ju både mörkt och brutalt och helt sjukt. Men lite kan man ju skratta åt det. För jag kan säga så här, vad heter det? Det är en sak som förbryllade mig. Och det förbryllade mig också faktiskt väldigt snabbt när jag också fick det där. Det är att jag såg ju på en gång att det här är illa. Och det som jag har funderat på är så här, hur kan man inte se det?
Alltså, förstår du vad jag menar? Hur kan man, och det har jag ju funderat på senare sådär, när man har flera dagar, eller nu minns jag inte exakt, men två dagar åtminstone där det här pågår, så har jag funderat lite på så här, varför var det ingen som sa så här, stopp, vänta, vad håller ni på med? Mm. För det var ju trots allt, 44 lärare är många, men det var ju trots allt väldigt många som inte skrev under. Och där blottläggs ju också såna här skillnader mellan människor, att en del vet ju reagerade ju direkt och bara otäckt, det här vill inte jag vara med om, så, medans andra då kanske okritiskt bara i ett känslo sögs med. Vissa kanske skrev på därför att de inte ville framstå som rädda för att framstå som avvikare. Och sen så kanske det var då en viss grupp som var mer hårdförda. Så det är olika, men jag menar, man måste ju komma ihåg att det var väldigt många som inte skrev på. Jag läste ju Nina Solomons text i Fokus, och hon hade ju intervjuat några personer som absolut inte ville att hon skulle namnge dem eller ange ålder eller kön så att de gick och identifiera. Så det fanns ju några citat och några röster från, det var nog lärarkåren tror jag. Och det jag kunde läsa utifrån det var ju att det fanns en ganska stark rädsla att göra sig ovän med gruppen eller att gå emot flocken. Och sen vet ju inte jag om de här citaten kom från människor som inte skrev på. Det kan ju till och med varit de som har skrivit på. Men gjort det kanske egentligen mot sina egna principer av rädsla för att själva få repressalier. Speciellt med tanke på vad som faktiskt skedde. För handlingen mot dig blev ju en tydlig symbol för att om du sticker ut, då finns det ett pris att betala för det. Och då kan jag ju tänka då utifrån ren mänsklig psykologi och självbevarelsedrift. Jag ser inte att det är rätt, men att flera bara, okej, jag behöver nog göra det här för att annars så är jag näst på tur. Alltså jag kan ju, under den perioden var ju inte jag direkt på Konstfack. Och då var det ju dessutom covid, så att många satt ju hemma. Men var det någon som hörde av sig till dig så här inboxledes och trösta eller stötta? Eller alltså det var ju flera kollegor som hörde av sig till mig och var illa berörda. Alltså det var ju otäckt det som hände, så att säga. Men de sa inget utåt? Nej, inte utåt. Men de hörde ju av sig till mig och det blev jag ju väldigt tacksam för. Så vad hände sen i tidslinjen? Vi är fortfarande i februari. Det hände mycket på en månad. Det som hände sen var ju att det brakade loss. Alltså något så oerhört, alltså i sociala medier, men framförallt så ett kulturkrig startade, kort sagt. Det skrevs ju liksom i alla möjliga, alltså från Ystad till Haparanda, men i hela Sverige. Det blev en debatt och det ska det ju vara, det är ju bra. Därför då blev det ju en debatt om huruvida är det här importerad identitetspolitik från USA. Alltså det var en rad olika perspektiv som togs upp. Och med debatter är det ju så att det är ju ett samtal, så att säga. Och så kommer olika perspektiv och kommer man framåt, så att säga. Och jag skrev ju fler inlägg också. Jag skrev ett, om jag inte minns fel, jag svarade ju på lärarnas upprop. Sen så fördes debatten, den pågick väl ungefär sammanlagt i 2 månader. Men sen så skrev jag också en slutreplik.
Sen skrev jag i slutet på maj eller något sånt där en kommentar till den utredning som sen gjordes på Konstfack. Och vad var det för utredning? Jo, men alltså när det här skedde, då är ju Konstfack, och det var ju inte på mitt initiativ, utan namninsamlingen skickades ut, och sen så då reagerade ju väldigt många väldigt starkt på det, därför att det är ju en form av mobbning, eller vad jag ska säga, det var någon som sa att det var en episk mobbningskampanj. Jag tycker det var ett ganska träffande uttryck. För det var inte sakfrågan, det var mot dig som person. Ja, det var ju riktat entydigt mot mig, eftersom jag anklagades för att där fanns ju också en viss ironi i det här att 44 anklagar en för maktutövning. Då reagerade många starkt och sa att det var mobbning, vilket det naturligtvis är. Och sen efter en vecka så startade arbetsgivaren, alltså Konstfack, en utredning om misstanke om kränkande särbehandling, tror jag heter. Och vem var det som utredde det? Det var skolan själv. Så skolan själv skulle utreda sig själva? Ja, så kan man, ja. Det var ingen som reagerade på det? Nej, och det vet inte jag om det. Alltså jag har aldrig varit utredd för mobbning tidigare. Man gjorde en internutredning, HR. Och den pågick ganska länge, 2 månader. Sen så bad man en advokatbyrå lämna ett så kallat second opinion, heter det, alltså en kommentar på den utredningen man har gjort, och sen låg det till underlag för rektorsbeslut eller myndighetsbeslut huruvida det var mobbning eller inte. Och vad kom de fram till? Nej, det var inte mobbning kom man fram till. För att? För att alla kan ju se att det är mobbning. Men då resonerar man som så här att lärarna hade agerat som privatpersoner. Om du frågar mig De skrev under med sina titlar. Ja, de skrev under med sina titlar, med sina statliga titlar. Men sen så definierade man det som så att det var 44 som hade skrivit en artikel. Alltså det skedde en glidning här, så att från att det var en namninsamling så blev alla 44 artikelförfattare. Man använde alltså yttrandefriheten som ett sätt att skydda mobbare, kan man säga. Det låter ju som en klassisk efterhandskonstruktion, såklart. Och jättelätt att se i efterhand. Men sen kan man ju naturligtvis fråga sig så här, hur kan lärare agera som privatpersoner när man skickar massmail till studenter? Det är också ett argument, absolut. Och då skrev jag, kommenterade jag den utredningen. Nu är vi i maj någonstans. Ja, slutet på maj. När jag läser din bok så boken har ju som 2 parallella spår. Det ena spåret är väldigt sakligt och argumentativt och uppställt. Och sen är det dagboksanteckningar som är mycket mer personliga, sårbara, känslomässiga, vilket ger det hela, det blir väldigt tredimensionellt. Dels läser jag och följer dina tankar och ett sakligt framställande av själva diskussionen och händelseförloppet, men sen också människan Sara, hur du mår under det här. Hur mår du i maj 2021?
Men hur hade du själv mått? Nej, men jag fattar ju att det är liksom en ledande fråga. Och jag sa ju det till dig också, att för mig personligen är det väldigt lätt att relatera till den här typen av situation. Alltså, jag tyckte ju inte om att bli utmålad som offer. Alltså jag tyckte att det var väldigt obehagligt. Men jag kan ju inte komma ifrån det. För att på ett sätt så blev jag ju ett offer för, alltså, identitetspolitikens framfart. Klart och tydligt så blev jag ett offer för den. Men samtidigt så var det ju så att under hela den här tiden, 4 månaderna, så vek jag mig inte. Nej. Alltså det var ju inte så att jag bara la mig ner och dog. Nej. Utan jag skrev mina repliker, och naturligtvis var det tufft. Men jag är också rätt stolt över att jag gjorde det. Mm. Men jag tror det som gör mig lite, kan göra mig sorgsen när jag tänker på det så här i retrospektiv, det är att jag tänker så här, jag hade ju ändå liksom människor runt mig som fungerade som ett visst stöd, så att säga. Och jag kan också skriva. Mm. Jag tänker så här, att tänk om det hade varit någon som inte hade kunnat göra det. Mm. Då hade de kanske varit lite mer rökta. Och det kan jag säga med flera exempel och med erfarenhet, att de personerna finns, och det är verkligen så. De försvinner. De har ingen penna, de har ingen röst, ingen plattform, och ingen vana vid att formulera sig på det sättet eller sitta i intervjuer eller poddar eller i Studio 1. De har inte den erfarenheten. Och de personerna har jag träffat och pratat med. Du vet, ibland när man hör om de här dreven så är det ju ofta personer som själva skriver böcker eller är vana vid att tala och är med om någonting liknande, och så uttalar de sig eller försvarar sig. Men det finns också personer bakom kulisserna som kanske bjuder... Jag är försiktig nu, för att jag vill inte hänga ut någon, men personer som... Det är bibliotekarier, det är producenter, det är folk bakom som har bjudit in till sammanhang, samtal, belysandet av ämnen. Och sen så får de repressalier i bakgrunden, och de är ganska många. De är inga som krönikörsposter eller poddar att men försvara sig. Jag förstår vad du menar. Jag minns ju också att det där blev ju ett argument. Det där blev ju ett... I det här att man anklagade mig för maktförtryck, så menar de att du har en plattform att skriva på, alltså Dagens Nyheter. Men det är också en väldigt naiv föreställning om hur dagstidningar fungerar. Det är inte så att dagstidningar är inga anslagstavlor. Det är inte så att jag kan ringa upp en tidning och säga så här: tjena, jag har en artikel här, kör in den. Det funkar inte så. Det finns redaktörer, det är liksom det är en process. Plus att man får några tusen så här. För jag är frilansare, det är inte så att jag har liksom någon fast lön. Men det finns en tendens att tolka allt som ett maktförtryck. Även kunskap tycks betraktas många gånger som att det skulle vara någon sorts makt. Mm. Varför då? Egentligen ska man... Jag kan tycka att de ska väl vara väldigt glada att de har en lärare som sedan länge deltar i ett offentligt samtal, deltar i kulturdebatter, skriver om den här frågan, dryftar den. Det är väl någonting positivt som man ska vara stolt över, inte någonting som ska tystas. Det är där det är väldigt obehagliga. Jag ser det inte på något sätt att du som ensam person har haft ett maktövertag. Det finns ingenstans i den här händelsen eller i det här händelseförloppet. Snarare tvärtom, att det finns ett maktövertag i form av att det är både lärare och den här gruppen. Men, och de har ju, jag menar Brown Island till exempel, har ju haft flera tillfällen att både skriva och utföra konsultarbete på skolan och fått betalt för det. Mm. Nu tycker jag ibland att Brown Island kan liksom jag tycker...
Det är lite orättvist så att säga, för som jag sa tidigare så tycker jag att studenter ska kunna ifrågasätta. Absolut. De ska kunna få säga tossiga saker, eller de ska kunna få ifrågasätta, alltså allt det där, och göra utställningar och sånt. Så att när lärarna arrangerar det här, då gör de egentligen Brown Island en björntjänst. Mm. Alltså, det blev inte bra alls. Mm. För i det här så är det, jag ser ju inte att det är Brown Island som har gjort det största snedsteget. Nej, det är ju skolan. Inte. Sen måste man också komma ihåg att de här Brown Island som då var studenter, och även om det finns de, det är ju oklart då vem eller vilka som är med, men det är inte många. Konstfack har ju väldigt många studenter. Men det finns ju också en, ibland är det ju vanligt att liksom ganska få högröstade hörs väldigt högt. Mm. Absolut. Det vi har pratat en del om det i podden tidigare. Både på myndigheter och skolor, men även på företag. Och då är det ju folk som har hört av sig till oss, såklart anonymt. Och sagt det att det var till exempel på ett företag som var i ropet för några månader sedan, i en stor kulturdebatt, där alla trodde ju att det här företaget hade en enhetlig röst, att det var någon slags monolit. Men det var en liten, liten klick aktivister som var väldigt högljudda, väldigt assertiva, på gränsen till aggressiva. Men sen så var det den här tysta massan, den här tysta, rädda massan som ville behålla sina jobb, som inte ville göra sig ovän med de andra. Och på ett plan kan jag förstå det, på ett annat plan kan jag döma dem som fega. Men de hörde av sig bakom kulisserna till oss och sa att men jag jobbar här. Mm. De flesta här tycker att de är tokiga, men vi vågar inte säga någonting. Men sen så har jag ju förstått, och det är ju ganska naturlig en reaktion som jag har förstått, så förstår jag ju att det är många både lärare och studenter på Konstfack som tycker att så här, det här var, skolan framstår i dålig dager. Jag menar, det är ingen smickrande bild. Och på något indirekt sätt så får jag skulden för det, ungefär som om att det skulle bero på den där artikeln jag skrev. Men i själva verket är det ju så att, alltså, lärare som arbetar på Konstfack, det är vuxna människor. Och då måste man ta ansvar för sina handlingar. Konsekvenstänk. Det är ju själva den här aktionen som har gjort att som har blottlagt. Och hela argumentet att du borde ha tagit det internt och inte gått ut men och kritiserat. Men jag tog det ju internt. Jo, men jag vet, det fanns ett argument om att du inte borde ha tagit det offentligt, utan du borde tagit det internt. Mm. Det har lite hederskultur tendenser, lite nästan sektaristiska tendenser, att säg inte det här utåt, utan vi löser det inom familjen eller inom klanen. Mm. Det där i sig tycker jag är ganska obehagligt, med det stängda rummet. Ja. Det är klart att både du ska ju kunna framföra kritik, och Brown Island ska kunna framföra kritik på saklig grund. I synnerhet så ska det kunna göras på Konstfack, som är en offentlig institution. Absolut. Som drivs av offentliga medel. Mm. Då måste det vara särskilt viktigt med transparens och insyn. Mm. Men sen så är det ju också så att jag upplever också att jag fick också, det blev ju en sån otroligt intensiv debatt där väldigt många reagerade väldigt starkt på den här mobbningen. Och vissa med mer eller mindre extrema åsikter också, åt alla håll. Men mest av allt, ja, en bred majoritet, men också, och då fick jag på något sätt skulden lite för det också. Men man kan ju inte ta ansvar för ja. Men då, så frågan approprierades av människor med radikala åsikter, och då är det också ditt ansvar. Till exempel, man kan se på det så här. Jag vet att det sades till exempel att ja, nu får SD någonting i sitt knä. Just det. Såklart. Men man kan också se det så här. Ja, nu gav ni SD någonting i knät. Mm. Därför att har man den här typen av förslag, då måste man också räkna med
att folk reagerar. Säkene Maddon var ju här igår och vi pratade, hon pratade en hel del också om det här fallet som ett exempel på när det går snett och när det är identitetspolitik och jag vill inte kalla det aktivism för att det här är inte aktivism för mig. Jag behåller det ordet till som ja, men alltså hederligare ändamål. Jo, men det tar jag ju upp i boken, Sara. Jag är inte mot aktivism. Aktivism kan ju många gånger vara ett väldigt positivt laddat. Jag tycker, och det tror jag nästan ordagrant att jag skriver så här. Jag tycker att de förtjänar inte ordet aktivism. Mm. Det är mobbning. Absolut. Det är inte, sen så, så att när man pratar om att, jag har ju ibland pratat om att, liksom att man har gett aktivister fritt spel, fri spelyta på myndigheten. Och på ett plan så har man ju det. För de är liksom ideologiskt drivna. Men just den här aktionen, ja, den är aktivistisk, men det är dålig aktivism. Mm. Det är mobbning. Säkert jag tog upp ett annat exempel som går att koppla ihop med det här. Och det är, jag tror att hon la ut frågan på Facebook eller Twitter, kanske både och. Om det fanns några journalistkollegor till henne som hade blivit ombedda att inte dela med sig av viss information eller vissa nyheter med rädslan då att det skulle kunna spela fel krafter i händerna. Att det kunde tolkas som att det här skulle SD eller någon annan mörk kraft då kunna plocka upp och då höll man tillbaka eller man valde att inte rapportera vissa händelser eller höll tillbaka vissa detaljer kring vissa händelser. Och det kom ju sen fram i många fall att man hade gjort det. Och då spelade ju det i händerna på samma krafter som sa, vad var det vi sa? Vilket urholkade också förtroendet för journalister i Sverige. Mm. Så att det blir ju extremt kontraproduktivt också när man gör på det sättet. Just i det här fallet så blev det ju också väldigt, jag fick ju oerhört mycket stöd utanför Konstfack. Mm. Men det blev ju väldigt snabbt en sorts, det uppfattades på något sätt som en höger- eller vänsterfråga. Mm. Och det tycker jag är fel, därför att det här är ingen höger- eller vänsterfråga. Absolut inte. Utan det var en sakfråga. Det blev det, och det är olyckligt. Och identitetspolitik är inte heller längre en höger- och vänsterfråga. Nej. Det används ju också över hela. Och jag skulle säga så här, jag tror, och det här är bara spekulationer, men det är en kvalificerad gissning om jag tror att många av de här lärarna har nog, självbilden är nog vänster, skulle jag gissa. Mm. Men tillvägagångssättet kan ju lika gärna beskrivas som auktoritärt och höger. Mm. Alltså, absolut. Och jag som är uppvuxen i en traditionell eller klassisk vänstermiljö skulle inte vilja kalla det här vänster alls, utan det här är snarare en slags ängslighet av att vilja framstå som god. Mm. Men ett exempel var ju att jag fick kritik, och det har jag också fått senare, för att jag lät mig intervjuas av Ivar Arpi. Ja, jag såg det. Eller jag läste det i boken. Ja. Mm. Och då är det ju så här att när hans producent ringde mig, då begrep jag i samma stund att det här kommer de bli arga över. Mm. Men jag resonerar som så här att Ivar Arpi är journalist. Mm. Det har inte att göra, vi behöver inte ha samma partipolitiska tillhörighet. Och på samma sätt som jag intervjuades av Arpi så jag pratade ju även med Sveriges Television, med Sveriges Radio, med Kvartal till exempel. Men det är otäckt att den kritiken tycker jag är läskig. Mm. Det är någonting som det finns någonting här att säga om
upplevelser. Mm. Och tolkningar och symbolik kontra argument, saklighet och fakta. Och jag har tänkt väldigt mycket på det också när jag har läst de här artiklarna, både de du har skrivit, de som har stöttat dig, de som har kritiserat dig, när jag läst din bok och pratat med människor, att både Brown Island själva och de som har stöttat Brown Island säger att, ja men, även om Vita havet inte har en rasistisk historia, alltså rent faktiskt, så kan det tolkas så. Mm. Det kan upplevas så. Mm. Och det är viktigt att hedra eller lyssna till andra människors upplevelser. Mm. Samtidigt så, när jag läser en artikel, tror det var Maria Lantz som är rektor på skolan, uttalade sig om vad du hade varit med om, så sa hon, ja men det är ju bara Saras upplevelse. Mm. Och där kom det ett bara. Mm. Så att det finns också skillnad på upplevelser och upplevelser. Din upplevelse, men den är bara din och det behöver inte vara så. Men här är en upplevelse som vi ska, som vi ska lyssna till och hedra. Och inte, det är inte konsekvent någonstans. Sen tror jag också att det finns en poäng i att lyssna till berättelser och upplevelser. Det är inte irrelevant. Nej. Men att det finns en otroligt viktig poäng i att skilja på fakta och upplevelser. Mm. Och veta vad som är vad. Vi kan inte kalla, vi kan inte säga att det är samma sak. Nej. Men om man delar upp det där då, som du sa så här, för det första så var det egentligen lite det som min första artikel handlade om, att det är klart att upplevelser har roll, spelar roll. Men vi kan inte låta upplevelser gå före sunt förnuft. Och ska vi utreda saker så fort någon säger sig vara kränkt? Det vill säga, jag tog upp något exempel igår med någon. Så vi säger att någon kom och sa så här: jag upplever att övergångsställena som är vita på den svarta asfalten, jag upplever dem rasistiska. Och då skulle nog Trafikverket säga så här: ja, men den, förklaringen till det är att de syns. Och det finns en förnuftig förklaring. Så då kan man uppleva det hur mycket man vill, men den upplevelsen är inte värd att ta på allvar. Man kan ganska snabbt konstatera att nej, där sätter vi stopp. Mm. Så. Mm. När det gäller då Maria Lantz, rektor Maria Lantz, när hon säger det där är hennes upplevelse, så är inte det sant. Därför att det är ju också, boken kretsar ju väldigt mycket kring just den här hur upplevelser har fått trumfa sakliga, rationella argument. Mm. Men när hon säger så här, det där är bara en upplevelse, då är det inte sant, därför att det här som har skett, det vill säga det har skett en namninsamling, det har skickats ut massmail till studenter där jag fördöms. Man har också kommit fram till att inte bara den som initierade namninsamlingen utan även jag ska tillrättavisas. Men man har aldrig talat om vad jag ska tillrättavisas för. Det är ingen upplevelse. Det är en verklighet och den är en konkret verklighet som finns svart på vitt till och med. Mm. Vi måste alltså kunna, det är klart att det finns upplevelser, men vi måste kunna enas om att det också finns en verklighet. Så att det är inte min upplevelse, utan det här har skett. Och det är en det blir väldigt konstigt att säga så. Det finns även en passage i boken där du tydligt frågar, vad har jag gjort för fel? Mm. Och du får inget svar på den frågan. Nej. Det har jag fortfarande inte fått. Det finns många bizarra delar i den här berättelsen, men den är nog en av de mest bizarra. Ja, men jag vet förklaringen till det.
Det kan jag, det är inte så svårt att räkna ut. Jag tror att hela den här processen från början till slutet präglas av ängslighet. Mm. Det vill säga, först har man, om någon kommer med ett sånt här förslag, då kan man naturligtvis säga, ja, okej, ni upplever det så, vi pratar om det så. Men man har inte velat sätta ner foten någon gång, utan det har bara pågått så att säga. Men det finns också en ängslighet, tror jag, att konfrontera de här ganska aktivistiska, högljudda lärarna. Mm. Då har man istället kommit fram till att man har satt oss i en vågskål. Därför att istället då säga så här, det ska inte bedrivas namninsamlingar mot en enskild person. Så gör man så här som jag tror är ganska vanligt. Ni har gjort lite fel, men du har också gjort lite fel. Men man säger inte vad jag har gjort för fel. Och det är stötande, skulle jag säga. Därför att jag har väl tvärtom gjort lärare på högskolor, och långt ifrån alla lever upp till det idealet. Men det finns något som brukar kallas för tredje uppgiften. Och det är att man informerar om sin forskning eller om andras forskning. Deltar i kulturdebatten. Kanske uttalar sig som expert när Aktuellt ringer eller olika sådana. Så att, och det är inte alla som har tid eller... Ja, gör det. Men det är ändå en mycket viktig akademisk princip. Absolut. För att forskning och det ska komma liksom allmänhet. Det ingår. Så att när jag skriver en artikel så skulle jag snarare säga att jag lever upp till det idealet. Den här vågskålen är... ja, stötande. När jag ser det här utifrån så är det väldigt svårt att inte göra en tolkning av att Konstfack och den ängsligheten som finns här och omförflyttningen av fokuset på diskussionen i en rädsla för att ta det faktiska samtalet om breddad rekrytering eller inkludering och rasism. Och då börjar jag undra, vad har ni att dölja? Alltså, den kommer upp ganska snabbt för mig. Varför tar ni inte den här diskussionen på allvar och faktiskt låter den få finnas istället för att distrahera med det här? För att vi är ju överens om att det finns en ängslighet och en osäkerhet och rädsla. Ja, varför då? Vad är det de är ängsliga för i så fall? Varför kan man inte titta på det här eller säga åt människor att de har gjort fel eller låta diskussionen om du nu vill föras fram en diskussion om rasistiska strukturer, låta den få ta utrymme. För den får ju egentligen inte ta det sakliga utrymmet. Det finns ju naturligtvis säkert såklart en rad olika förklaringar till det. Men en förklaring tror jag som jag också lyfter i boken. Det är att jag kan tänka mig att när det här förslaget från första början lades fram. Som ett då påstått antirasistiskt arbete. Så tror jag att det finns någon sorts ängslighet att om man säger så här, nej men det där är trams. Mm. Vi ska jobba med antirasism, men det där är inte det där. Mm. Då tror jag att det kanske har funnits en rädsla att, är du rasist eller? Exakt. Och det är ingen som vill bli anklagad för rasism, för att vara rasist. Så då har man bara, men det påstås att det är antirasistiskt. Så att där finns en ängsla och en rädsla. Mm. Men man måste kunna våga säga att det där har inte med rasism att göra. Naturligtvis är det så att kommer det anklagelser om rasism, då ska det direkt utredas, åtgärdas,
på en gång. Men frågan är om ett sånt här förslag ska hamna i långbänk i, nu blev det 3 år. Det kan man fråga sig. Men symbolfrågan tar liksom fokuset bort från diskussionen. Mm. Det är det jag tycker, förutom att jag kan liksom känna med dig och liksom skiten du har behövt ta dig igenom och utstå, som du har som med all heder till dig att du har orkat stå kvar i det, och jag vet ju också vad det kostar, men det är också så här, vi kanske hade behövts en diskussion som inte är bara, du vet, symbolisk. Nej. Och men är då, på riktigt. Men om det hade varit så att det här namnet hade minsta lilla med rasism att göra, bort med det. Mm. Men det har ju inte det, och alltså... Nej, men Brown Island själva säger ju att vi fattar att det inte har det. De skriver ju det i debattartikeln i DN. Vi förstår att Vita havet men inte har med rasism att göra. Men var går gränsen då, om man hela tiden ska säga, men nu känner vi så. Ska jag kunna gå ut på gatan och säga så här, det där gatunamnet... Nej, men för att tolka dem välvilligt, det är ju egentligen inte det de säger. De säger att vi vet att det inte är rasistiskt, men det finns en symbolisk koppling mellan Vita havet och den här vita kuben. Fast vad är den symboliska kopplingen? Ja, det är ju färgen vitt. Symboler måste bygga på... Men de säger inte att det rummet i sig är rasistiskt. Nej, men symboler måste... Det måste finnas någon sorts konkret koppling. Symboler kan inte bara bygga på lösan sans, så att säga. Nej, jag håller med. Då får man välja en annan... det var någon som skrev i debatten så här... Ja, men vad sjutton, Vita havet, det är ju deras välta staty. Mm. Och då kan man tycka så här, ja men okej, om statyn vore rasistisk åtminstone. Men man kan inte gå ut och välta statyer för vältandets skull. Nej, men det är ju en jättestor skillnad. Jag menar, det här vältandet av statyer började ju med att där är en sydstatsgeneral. Alltså, jättetydliga rasistiska kopplingar. Mm. Men okay. Det är en annan sak. En men helt här, annan sak. Här finns ju ingen sån. Nej, jag vet. Men då är det som att man, i och med att det inte finns, så tar man liksom någonting som vagt påminner om det och kopplar. Mm. Och som jag förstår det, även den här vita kuben är i sig inte heller rasistisk. Det är ju en funktionell och egentligen logisk lösning på ett rum för att ställa ut konst. Men hela den här diskussionen, bland annat det som du tar upp, den hade ju med fördel kunnat föras. Ja. De hade kunnat, eller om inte de sa det, så hade andra hade kunnat lyfta fram de perspektiven i en debatt. Det är så debatter förs, att man liksom argument stöts. Mm. Nu är deras argument ganska att vara, ja. Det är inte de starka, det var väl just frånvaron av argument, men det hade kunnat förts ett samtal. Men i och med själva tillvägagångssättet, då sätter man punkt för samtalet. Ja. Och det är ju väldigt identitetspolitiskt att prata om vem du är och vad du representerar istället för vad det du säger. Mm. Samma sak när du låter dig intervjuas av Ivar Arpi istället för att titta på vad är det han säger och vad är det ni pratar om. Mm. Att det är personen och vad personen då ska representera för grupp. Mm. För jag är inte, alltså, jag är inte plus, ens med på det, det spelet. Det hör ju också till saken att det inte, det ingår, tycker jag, och det tycker jag är intressant i bilden, att det inte bara var Ivar Arpi utan det var ett spektra av olika... Ja, men såklart. Intervjuer. Ja, och det som sig bör. Men jag tycker det är ett värdefullt samtal att ha. Jag menar, hur ser rekryteringsprocessen eller inkluderingen ut på en skola och en myndighet som Konstfack? Och jag är ju inte själv en person som
Jag har definitivt inga tvärsäkra svar eller lösningar på hur man gör det. Om man skulle börja kvotera in eller börja räkna, du vet, ansikten eller kön eller hudfärg. Jag tror inte heller att det handlar om att ha, du vet, vi behöver liksom en svart, en vit, en gul, en orange. Det är inte det som är mångfalden, men det finns någonting intressant att titta på när det kommer till homogenitet. Och där titta på olika parametrar, inte bara etnicitet som vi är så besatta av just nu för att vi har approprierat den amerikanska diskursen om ras som egentligen inte ens är relevant för oss på det sättet. Vad händer med klass? Vad händer med de andra parametrarna som skulle kunna vara lika intressanta i det här fältet? Jag tycker det är intressant att titta på aspekten av inkludering och homogenitet. Men den missas ju här. Alltså det är ju svårt för lärosäten, inte bara för Konstfack men också för Konstfack. Alltså lärosäten ska ju arbeta med breddad rekrytering. Absolut. Så att det inte är sådär. Och det är naturligtvis, precis som du säger, svårt att leva upp till alla de här kraven. Ja. Men sen finns det ju också så att det finns ju statistik på studenterna på Konstfack. Alltså hur många som kommer från Stockholmsområdet. Hur många som kommer från hem med akademikerbakgrund. Hur många som är kvinnor och så vidare. Det är väl dominerande kvinnor. Det är 3/4 kvinnor. Och här handlar det också om fakta och föreställningar. Då är det ju så att statistiken säger att minoritetsgruppen bland studenter på Konstfack, det är vita män från landsbygden. Så. Ja, men det är ju så. Förlåt, jag skrattar. Det är väldigt intressant. Och, om man nu ska jobba med breddad rekrytering, alltså, då borde man ju rimligtvis, om man har här är statistiken, minoritet, vita män från landsbygden, det säger statistiken. Men sen här så har man en föreställning om att Konstfack är genomsyrat av rasism. Vilken väg ska vi följa här? Och istället då för att följa statistiken så väljer man då att satsa på, ja men det här är fullt med rasism. Frågan är om det verkligen är det, men då är det väl de man ska rekrytera. Nu är det ju alltid svårt att leva upp till de här kraven på breddad rekrytering. Alltså, det är det ju. Men om man nu ska jobba med dem, då måste man se på hur verkligheten ser ut, så att säga. Det är ju bara att ta in Chang Frick som mångfaldskonsult, tänker jag. Så kan vi lösa det. Ja, jag vet inte. Jag vet inte hur man ska lösa det, men det är ett bra exempel på, alltså på Konstfack så har ju ändå antirasism har stått väldigt högt på agendan. Och det kan man diskutera, tycker jag. Sen så är det ju så här med mångfald, det är ju ett väldigt positivt laddat ord, det tror jag de flesta är överens om. Men precis som du säger så handlar ju inte mångfald bara om hudfärg. Det handlar ju om perspektiv, en rad olika saker. Det blir olyckligt om man tolkar det så där snävt att det skulle handla om hudfärg och etnicitet. Ja, färg är ju en väldigt tydlig linje i det här. Vita hav och svarta kroppar. Och det är ett språkbruk som också är väldigt dikterande apropå makt. Det är ett språkbruk som jag då förstår är väldigt tydligt hämtat från kritisk rasteori och böcker som Vit skörhet och jag tappar namnet på den andra som är väldigt central i de här diskussionerna. Och Sara Ahmed, ja precis. Och jag tänker att inte bara i det här fallet utan i andra fall också så är det som att det finns ett korrekt sätt, ett rätt sätt att driva antirasism på. Och de som inte gör det på det sättet
de gör inte det för att de är rasister. Och det blir ett, både ett cirkelresonemang, men också det är ett slags maktutövande. Att vad du än säger så säger du det för att du är rasist. Till sådana som ser ut som du så säger man rasist, och till sådana som ser ut som jag så säger man husblatte. Och sen är diskussionen över. Och du är en del av förtrycket och jag har internaliserat mitt självhat, och sen är det slut diskuterat. Och våra röster eller vår kritik eller våra tankar och idéer är ju inte välkomna i den korrekta antirasistiska diskursen. Det oroar mig. Ja, därför att en stor fara med identitetspolitiken, det är ju att opartiskheten blir en chimär. Alltså, och om det bara är en chimär, så tror jag att samhällsmedborgarnas tilltro minskar till samhället. Alltså, det vill säga, om man skulle dra det till en extrem, alltså identitetspolitiken går ju kort, mycket kort ut på att grupptillhörighet trumfar kunskap och så vidare. Men om man skulle dra det ett extremt exempel då, så här, nej, jag vill inte ha en, det finns ju till och med de som sagt, jag vill inte prata med vita journalister. Eller jag vill inte bli, men om man tar, jag vill inte bli bedömd eller vara i en rättegång där domaren är vit. Då blir det riktigt farligt. Alltså, därför att anser jag. Så att på det sättet är det otryggt. Sen så finns det ju de då som menar att det där är överdrivet. Identitetspolitiken, det där, det sägs bara att det är så. Det där är som en kliché av identitetspolitiken. Men jag tycker att Konstfack är ett fall där det faktiskt, hela min historia, alltså boken är ju en berättelse om vad som faktiskt händer när identitetspolitiken är i praktik. För det sägs ju så här, med det där med tolkningsföreträde, det är överdrivet. Nej, men så här gick det. Och när jag säger att jag är orolig och vad heter det? Concerned. Bekymrad. Och av och till rädd för vad det här kan leda till. Så är det ju dels för att det finns jättetydliga exempel på rasism, diskriminering. Det finns en historia av både individuella och kollektiva människoöden med trauman och med sår. Och det finns väldigt mycket smärta och sorg som behöver adresseras. Och när det stoppas upp på ett symboliskt plan, så blir det också svårt att läka och komma vidare. Och jag tror det finns ett behov av läkande och någon slags överbryggningar och förståelse mellan oss, så att vi kan komma vidare tillsammans. Men det gör vi inte om allting bara är liksom symboler och metaforer och broscher och ord och floskler och bullshit. Det är det som gör mig mest bekymrad, för att det finns någonting som är på riktigt, som är viktigt att prata om för att kunna komma vidare. Och det är det ena. Det andra är att när människor sitter och läser om det här och andra fall, när den här typen av symboliska diskussioner blir så centrala, eller när det handlar om att säga rätt ord eller vem man ska eller inte ska prata med, när människor sitter och lyssnar på det här på nyheterna eller läser om det här i tidningarna, så tror jag att någonstans så kommer också vissa få nog. Och i sig att det skapar en motreaktion och en antirörelse som inte överhuvudtaget vill höra om den här typen av arbete kring inkludering eller mångfald, social rättvisa. Och då blir det ju direkt kontraproduktivt. Och så blir det ju, du vet, motreaktioner mot det som går åt totalt andra hållet. Det är jag också rädd för, med tanke på vem jag är och hur jag ser ut. Ja, men det är det jag menar, att det är kontrafinalt. Och det var ju också så att jag fick ju väldigt, väldigt många mejl som sa just det.
Alltså att man var upprörd över att det här är liksom kontrafinalt mot ett antirasism, ska handla om antirasism, inte ja, en kamp mot väderkvarnar. Okej, så det har gått 1,5 år. Nu sitter du här, du har släppt en bok. Det var release igår. Ja, grattis. Tack. Och du har fortsatt göra intervjuer nu i kölvattnet. Allt jag säger blir, det blir ordvitsar alltihopa nu med havsmetaforen. Känner du att du har fått upprättelse? Ja, men alltså, vad ska jag säga? Det känns ju väldigt befriande att boken är ute, och jag tror också att den är väldigt viktig. Sen så var det ju också väldigt viktigt för mig på ett personligt plan att skriva den. Därför att historien så är så pass bizarr så att det är svårt att inte skriva om den. Sen handlar det ju om också på ett personplan att jag, det här har inte gått rätt till. Det är fel helt enkelt på massa olika sätt. Sen kan man väl också säga lite så här, i och med att de försökte så att säga försökte ställa mig i någon sorts skamvrå. Det klarade inte jag riktigt av, det här med tillrättavisningen som inte blev någon tillrätta och så vidare. Där ska inte jag stå. Plus, sen tycker jag alltså, det är mer på ett personligt plan, men sen tror jag att boken är också viktig för att den skildrar också många sa ju såhär, det där är bara något trams på Konstfack så att säga, fjompig diskussion, men det är inte det, utan genom den här historien så är det möjligt att se den skär så att säga rakt in i samtiden. Så det är möjligt att diskutera olika, ja, det som du säger med mångfald och de här rasteorierna genom historien, eller genom det här fallet. Sen är den ju också en väldigt unik, eftersom jag tror inte att det finns någon annan skildring som är så en dissekering liksom inifrån, utan ofta skriver man om identitetspolitiken på ett ganska generellt och abstrakt plan sådär. Här är det väldigt konkret så. Vad den leder till. Eller vad den kan leda till. Som en varningsflagga. Så jag börjar bli helt torr i munnen här. Jag bara pratar. Det är bra. Då tolkar jag det som ett ja. Att du känner att du har fått säga ditt. Jag är nöjd med det. Vad jag däremot kanske... jag tycker att en myndighet... det räcker inte att säga vi beklagar upplevelsen, utan en myndighet som, om man tar det här med massmejlerna till studenterna som aldrig har kommenterats till studenterna, det är ett fel. Då måste man som myndighet erkänna så här, vi har gjort fel, och kan man inte se det, då måste en styrelse tala om det för den ledningen. Och klarar inte en styrelse av att tala om det, då måste ett departement göra det. Alltså, det kan liksom inte... det är inte rätt och riktigt så som det har gått till. Och det har de inte gjort? Du menar ledningen? Nej. Jag vet att du fick frågan, nu minns jag inte från vem. Vill du verkligen jobba kvar?
Den får jag väldigt många. Ja, men var det inte någon på skolan som frågade dig det? Var det HR-chefen eller var det rektorn? Ja, det har HR frågat. Men det är också väldigt många sådär som spontant ställer den. Och den är ju ganska naturlig såklart. Jag skulle nog själv också bara, men hallå, vill du jobba kvar? Alltså det är ju ändå så, jag har ju goda kollegor. Jag tycker om mina studenter. Jag har alltid varit jag tror att studenterna uppskattar mig. Jag tycker ju om mitt jobb som sådant. Och egentligen är det ju inte jag som ska ha den frågan. Egentligen. Eftersom jag inte har gjort någonting fel. Sen så är det ju naturligtvis så att den är ju spontan. Eftersom klart att det är lite obekvämt och knalla runt i korridorer när så många lärare har gjort som de har gjort, så att säga. Och heller inte hört av sig eller sådär. Men plus att, jag menar, jag kanske kan börja jobba här i er studio. Du är så välkommen. Så. Min poäng är sådär, det är bara filmer som man bara säger upp sig. Det är inte, det funkar inte riktigt alltid så, men det är såklart att om det kom någon med något drömjobb så skulle jag allvarligt fundera på det. Ja, och ni som lyssnar och tittar nu, det var en väldigt subtil jobbannons här och så. Nej, men jag tycker också, jag har alltid tyckt om mitt jobb. Jag är en bra lärare. Jag vet också, jag började undervisa när jag var 23-24. Jag har haft många studenter, äldre studenter, som har blivit otroligt illa berörda, såklart. Alltså det är mitt jobb bland annat. Alltså på halvtid i alla fall. Jag tänker att du nämnde det i boken och du sa det även i vårt samtal, att det här är ju ett konkret exempel på ett fenomen som inte bara pågår i den offentliga diskursen utan också i synnerhet på många universitetsområden, inte bara i Sverige, utan det finns många exempel från både USA och Kanada också. Det finns ju ett fenomen i länder som övergår till ett totalitärt styre, där de intellektuella rösterna lämnar, det blir en så kallad brain drain. Och det finns ju en risk att det här sker på våra lärosäten också, att intelligenta, kritiska, egentänkande individer inte orkar längre. Och de som är det och blir kvar dämpar den sidan och sig själva. Men där är det ju viktigt faktiskt med det här med tredje uppgiften, som ju är en grundläggande akademisk, alltså den är viktig. Jag vet inte om uppenbarligen HR, de är nog, är kanske inte lika medvetna om att det är ett ideal och det är en plikt om man ska delta i offentliga samtal. Men om det blir så att sådana här saker sker, då är det väl ingen som vill delta i ett offentligt samtal längre. Exakt, det blir självcensur. Ja. Det blir självcensur, och självcensur är den bästa censuren, eller det är den effektivaste censuren. Den är otäck. Finns det någon poäng för dig att snart sätta punkt för det här och göra annat? Ja, men alltså nu har jag ju när jag skrev min bok så handlade det ju också om, jag är ju forskare. Och där handlar det ju också på ett plan om att försöka förstå med lite distans då, så här, hur kan det här ske? Vad beror det på? Som forskare vill man ju ha förklaringar. Så här, vad kan den här namninsamlingen ses för? Vad är det ett uttryck för? Hur kunde det här förslaget dyka upp då?
Till saken hör säkert att till exempel vithetsnorm introducerades i svenska språket 2015. Det är ett nyord, och precis som andra nyord så säger det någonting om samtiden. Alla de och allt saker som händer på andra universitet, det är ett sätt att också att förstå hela det här fallet mycket bättre. Och det tycker jag att jag har lyckats med. Mm. Vad ser du fram emot att göra nu när du kan lämna det här lite bakom dig? Vad längtar du efter? Jag höll ju på med ett forskningsprojekt som var i sin slutskede, som jag fick lägga på hyllan helt enkelt. Och så småningom ska väl jag försöka återgå till det och slutföra det. Mm. Sen har jag ju andra uppdrag som skribent också. Men när det gäller forskningen så måste jag slutföra det. Mm. Men, vad är det för något? Ja, det är inte alls, det låter inte sexigt, men det är sexigare än det låter. Men det handlar om kooperationen i Sverige, alltså konsumentkooperationen, KF, eller det som nu är Coop-butikerna. Mm. Det är ju numera så, tror jag, att en yngre generation tänker nog bara på ett varumärke, grönt tror jag det är. Men under 1900-talet så var det ju en av Sveriges absolut starkaste folkrörelser och spelade en väldigt viktig roll i uppbyggnaden av folkhemmet. Och inte bara alltså på en rad olika sätt. Du har ju varit inne på titta på det med folkhemmet som fenomen tidigare också, med en bok om IKEA. Precis. Mm. Så det känns som att där finns det ett intresse och en nyfikenhet kring att förstå hur Sverige blev Sverige och hur vi blev som vi blev. Mm. Ja, alltså IKEA-boken handlar ju mer om kanske också hur IKEA har använt sig av Sverige, eller rättare sagt bilden av Sverige. Exakt. I sin marknadsföring. Mm. Ja, men spännande. Du, nu blev det ett nästan 2 timmar långt samtal. Är det sant? Ja. Jag har inte vågat kolla på klockan. Det är väl en bra indikation. Tack snälla Sara för att du kom hit. Jag fick komma hit. Ja, ser jag fram emot att höra om dina fortsatta utforskanden. Mm. Tack för idag. Tack.